61-13, 61-15 eller 61-29 som ni ser här nu. Handlar om den här grafen. Grafen visar hur Viktor en dag cyklar till skolan. Så är på vägen får han stanna och sätta på cykelkedjan som hoppat av. Hur långt hade Viktor cyklat när kedjan hoppade av? Som vi ser här. Det ska vara hur långt. Så 1 kilometer där, ja. Så. Om vi skulle svara på A-frågan. 1 kilometer. B. Hur lång tid tog det att sätta på kedjan? Så från den. Från 5 sekunder till 11 sekunder. Så är det 11, så tar vi 5. Så har vi 6 sekunder. C. Hur långt har Viktor till skolan? Okej, då måste vara den punkten vi pratar om och den punkten. Så har vi hur många kilometer? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 3 kilometer ska det vara. C. Nej, D nu. När cyklade Viktor snabbast innan kedjan hoppat av eller efter? Förklara hur du tänker. Efter skulle jag tänka. Varför det? Därför det är brantare där. Okej. Okay. Så hastigheten är större när det är brantare. Okej. Okay. Linjen är brantare, jag skulle skriva. Så motivation E. Beräkna hans hastighet i kilometer i timmen före och efter det att kedjan hoppat av. Så om vi har 5 minuter här och 1 kilometer, så har vi 5 minuter. Motsvarar vi har 60 minuter i en timme. Så har vi minuter går. 60, en tolftedel då, timme. Så har vi hastigheten före. Vi skriver före här. Skriver jag, sträckan är 1 kilometer. Dividerat med tiden, en tolftedel timme. Då är det 1 kilometer här. Då har vi 1 kilometer multiplicerat 12 timmar. Så har vi 12 kilometer i timme före. Och hastigheten efter. Så har vi från 11 till... Vad är det? 17, vad blir det? 6 minuter, va? Då är det 2 kilometer. Så har vi 6 minuter. Så har vi 6 minuter. Multiplicerat med. En timme är 60 minuter. Då har vi en tiondel. Då har vi 2 kilometer och en tiondel. Timme. Då har vi 2 kilometer multiplicerat med 10. Dividerat med 1. En timme. Så har vi 20 kilometer i timmen. Finns det mer? Nej, det är bara den. Jag gör det fel här. Jag har skrivit sekunder, men det ska vara minuter. Så. Jag hoppas att ni förstod vad jag gjorde här. Den och den. Alltså omvandla minuter till timme.